Jag tänkte idag börja med en serie som handlar om helande, framförallt i Nya Testamentet. Det är alltid aktuellt om man är på ett möte och någon inbjuder till förbön för helande, ja men då kommer alltid mycket folk fram. Men vad säger Bibeln om helande egentligen? Det är jätteviktigt. Jag tänkte vi skulle börja med att titta på vad Jesus gjorde. Hur gör Jesus? Hur ska vi lära känna Gud? Hur ska vi förstå vem Gud är? Hur ska vi förstå vad Gud vill? Det förstår vi genom att studera Jesus, för att han är, som Bibeln säger, den osynliga Gudens avbild. Och därför när vi studerar honom, då så får vi se precis hur han är. Och vi ska faktiskt gå igenom väldigt mycket texter som handlar om Jesus och hur han gjorde, helt enkelt. Och jag tycker det är väldigt uppbyggligt. För att då ser man ju verkligen Jesu hjärta och man ser Guds hjärta. För det är klart att Gud vill ju inte att någon ska vara sjuk. Gud är en god Gud. Han vill att vi ska ha det bra. Och han är en god far, vi kommer tillbaka till det, och han vill att vi ska ha det bra. Han vill inte att vi ska lida i onödan. Sen en annan sak, han kan använda lidande. När vi hamnar i lidande, när vi hamnar i sjukdom, vi kan vända oss till Gud i alla situationer. Han kan liksom få oss att, i de situationerna som han inte har hittat på, så kommer vi närmare honom när vi söker honom. Så är det. Men det betyder inte att han vill att vi ska bli sjuka. Vi ska läsa här nu, vi ska bara gå igenom många texter. Matteus 4:23. Det står så här: Jesus vandrade omkring i hela Galileen. Han undervisade i deras synagogor, förkunnade evangeliet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor bland folket. Ryktet om honom spreds över hela Syrien och man kom till honom med alla som led av olika sjukdomar och plågor, besatta, månadssjuka, lama, och han botade dem. Stora skaror följde honom från Galileen och Dekapolis, från Jerusalem, Judeen och från andra sidan Jordan. Det är klart att eftersom de såg den här helande kraften hos honom, så det är klart att människor ville vara med. Här står det väldigt tydligt på grekiska också. Varje sjukdom, varje krämpa kan man säga, malakia, varje krämpa. Man förde alla till honom och han botade dem. Och det är grekiska verb som används hela tiden. Det är iaomai. Det är detsamma som vi till exempel, vi har det i jatter, psykiater. Det är en själsläkare. Så det här finns ju på, ja, psykiatri. Det handlar just om läkedom. Vi fortsätter, jag ska ganska snabbt gå igenom de här texterna. Och du kan själv göra det efteråt, för att tron kommer verkligen av att man hör och lyssnar på undervisning. Och att jag vill göra det här, det är faktiskt att jag vet att det finns ett jättebehov av helande. Jag har själv behövt helande väldigt mycket de senaste åren faktiskt. Jag tror att Gud botar både genom doktorn och genom mirakler. Men många gånger så kan faktiskt inte doktorn lösa problemet. Utan det behövs ett ingripande från Herren, och Herren är villig att göra detta. Vi kommer till Matteus 8:3. Och här får vi just tag på det här med villigheten. 8:2, då kommer det en spetälsk fram och föll ned för honom. Och spetälska, det var ju en fruktansvärd sjukdom som man inte hade ett dugg chans att bli frisk ifrån. Då kom en spetälsk fram, föll ner för honom och sa: Herre, om du vill så kan du göra mig ren. Och det där är den första frågan man behöver besvara egentligen när det gäller helande. Vill Gud att vi ska vara sjuka? Eller vill Gud att vi ska vara friska? Här ser vi faktiskt Guds vilja precis i den här texten. För att det är ju just den frågan som den spetälske ställer. Vill du? Vad säger Jesus då? Det står så här: Jesus räckte ut handen och rörde vid honom. Till och med det att Jesus rörde vid honom. Man rörde ju inte vid den spetälske. De fick ju leva. Det är lite grann som just nu är det coronatider här
i Sverige, och man gör ju allt för att inte röra vid någon eller något faktiskt, för att man är väldigt försiktig. Och här var det ju ännu mer så att om man rörde vid en spetälk, då var det väldigt farligt. Så Jesus räcker ut handen här, rör vid honom och sade: Jag vill, på den raka frågan, vill du att jag ska bli frisk? Då svarar Jesus: jag vill, bli ren. Och genast blev mannen ren från sin spetälska. Det viktiga här, det är just det här, vill. Vad vill Gud? Gud vill att du ska vara frisk. Gud vill att jag ska vara frisk. Och det här är liksom, om det är som att komma i Guds famn, Guds faders famn. Som våra barn gör när de är sjuka, man har små barn. Och de kommer: pappa, pappa, jag är sjuk. Ja, vad gör man då? Ja, man kramar om dem, eller hur? Vi kommer in i faderns famn, han vill att vi ska bli rena. Och i samma kapitel har vi ytterligare ett helande, det är jättemycket helande. Och då är det är faktiskt ganska häftigt berättelse det här. När Jesus var på väg in, det är vers 5 i kapitel 8. När Jesus var på väg in i Kapernaum kom en officer fram och bad honom: herre, min tjänare ligger förlamad där hemma i svåra plågor. Jesus sa till honom: jag kommer och botar honom. Officeren svarade: herre, jag är inte värd att du går in under mitt tak. Säg bara ett ord så blir min tjänare frisk. Jag är själv en man som står under befäl. Jag har soldater under mig. Säger jag till en gå så går han, och till en annan kom så kommer han. Och till min tjänare gör det här så gör han det. När Jesus hörde det blev han förundrad och sa till dem som följde honom: jag säger er sanningen, inte hos någon i Israel har jag funnit en så stark tro. Varför gillade Jesus det här så mycket? Jo, för att han såg att han trodde verkligen på att om Jesus bara sa ett ord så skulle hans tjänare bli frisk. Och jag säger er, många ska komma från öster och väster och ligga till bords med Abraham och Isak och Jakob i himmelriket. Men rikets barn ska kastas ut i mörkret utanför. Där ska man gråta och gnissna tänder. Men det är ju de som inte då har den enkla tron som han hade. Han var ju faktiskt inte ens en del av Israel, utan han var en romersk officer. Till officeren sa Jesus: gå, som du tror ska det ske för dig. Som du tror ska det ske för dig. Och vi kommer tillbaka till det här med trons betydelse. Men Gud älskar tro. Varför det då? Jo, tro betyder förtroende. Tro betyder lita på. Och det är klart att Gud som en far älskar att hans barn litar på honom. Så han älskade detta. Jesus, han sa det: gå, som du tror ska det ske för dig. Och i samma stund blev hans tjänare frisk. Så den här mannen, han hade tro för att bara ett ord sades så blev den här tjänaren frisk. Jag återkommer, hoppas jag ska kunna göra ett antal lektioner om det här, men jag återkommer till just det här med trons roll. Men vi går igenom vad Jesus säger nu. Och då faktiskt så är det bara två verser senare. Jesus kom hem till Petrus hus och såg att Petrus svärmor låg sjuk i feber. I det ena fallet, det första fallet, var det ju faktiskt en döende tjänare. Här är det då feber. Feber kan vara nog så allvarligt. Jag menar, det var ju på den tiden så hade man ju inte heller de mediciner som vi har idag. Så han kommer hem, svärmor ligger sjuk i feber. Han rörde vid hennes hand och då släppte febern. Hon steg upp och betjänade. Så Jesus fortsätter bota sjuka, och nu fortsätter vi med nästa vers här. 8:16. När det blev kväll kom man till honom med många besatta. Han drev ut de onda andarna, hur då? Med sitt ord, och botade alla som var sjuka. Det är ett så underbart ord det där, alla. Han botade inte några bara. Vi såg det redan i 4:23 här. I 4:23 och 24 så såg vi att han botade alla faktiskt. Det var inte bara några få han botade, utan han botade alla. Jag ska se här om jag kan hitta det där i 4 igen. 4:23, han botade alla slags sjukdomar. Och han botade dem när de kom i den 24 versen. Så han vill alltid
bota alla, och det kommer jag komma tillbaka till. Och det där är så viktigt att veta när man ska studera helande, att man förstår Guds vilja, Jesu vilja. Jesus tvekade aldrig att bota folk. Så hon steg upp och bekännade honom, men så står det så här: när det blev kväll kom han till honom med många besatta, och han botade alla som var sjuka. Och varför gjorde han det då? Jo, för att detta var en del av Jesu tjänst. Jag återkommer till detta också, som handlar om det Jesus gjorde på korset. För när Jesus dog på korset, så bar han vår sjukdom och skuld. Men han bar också våra sjukdomar. Och det ser man om man studerar Jesaja 53, som vi ska studera mer noggrant senare. Men nu vill jag bara citera det här så far. Han botade alla sjuka. Och inte långt senare så kommer nästa mirakel. 9:1-2 läser vi här. Jesus steg i båten, for över sjön och kom till sin egen stad. Där kom några till honom med en förlamad man som låg på en bädd. Jesus såg deras tro. Här ser du att tro återigen är en gåva. Tro är någonting positivt. Och tro, som jag också återkommer till, kommer av hörandet. Tro kommer av predikan. Tro kommer av att man hör Guds ord. Det var väl det som han hade gjort, den här officeren i Kapernaum. Han hade hört vad Jesus sa och trodde på detta. Tron återkommer här också. Så när Jesus såg deras tro, 9:2b där, när Jesus såg deras tro, man kan säga han såg deras tro för att de demonstrerade tron, de gjorde någonting, så sa han: var lugn mitt barn, dina synder är förlåtna. Men vad är detta nu då? Men det var ju, de bad ju inte om helande. De bad ju om helande, och så började han prata om synder. Och så kommer det bli en diskussion med de skriftlärda här och så. Och så står det i det sjätte versen: men för att ni ska veta att människosonen har makt på jorden att förlåta synder, säger jag dig. Och nu talade han till den lame: res dig, ta din bädd och gå hem. Det här reser naturligtvis frågan om kopplingen mellan synd och sjukdom. Det är ju så här att när vi blir sjuka, så är det inte en konsekvens av en individuell synd att vi har syndat och så blir vi sjuka. Om vi inte syndar så blir vi inte sjuka. Nu är syndar ju alla naturligtvis. Utan det är så att med synden kom också sjukdomen in i världen. När Adam syndade, Adam och Eva bröt med Guds vilja. Ja, men innan dess fanns det ingen sjukdom. Det fanns ingen sjukdom i paradiset. Men i och med att de bröt med Gud, så kom alla tänkbara onda saker in i världen. Men vi har ju till exempel att Eva, hon skulle föda sina barn med smärta. Det var en följd av syndafallet. Att Adam, han skulle bruka jorden med i sitt ansikte svett. Det var också en följd av syndafallet. Men det är inte så att det finns en koppling mellan individuell synd och sjukdom. Jag vill bara göra det tydligt. Men vad som händer här är att Jesus säger till den lame: res dig, ta din bädd och gå hem. Då reste sig mannen upp och gick hem. Vi fortsätter i den 12:e versen. Så säger Jesus: det är inte de friska som behöver läkare utan de sjuka. Så är det ju att när man är sjuk så behöver man läkare, och Herren är vår läkare. Nu ska vi se, vi kommer vidare här i vers 22. Och jag får läsa lite tidigare här, 9:18. Jag bara läser Bibeln här för att det bygger upp oss, att vi får se vem Jesus är och vad Jesus har gjort. Medan Jesus talade till dem kom en synagogföreståndare, föll ner för honom och sa: min dotter har just dött. Men kom och lägg din hand på henne så får hon liv igen. Då reste sig Jesus och följde med honom tillsammans med sina lärjungar. Så Jesus är liksom på en helande promenad här. Han ska gå
och hjälpa den här synagogföreståndaren. Det var ju ganska intressant, för synagogföreståndaren, det var lite grann som prästen i en socken förr i tiden i Sverige. Han var en jätteviktig person som där man hade sjukvård, man hade fattigvård, man hade, det var naturligtvis en skola, det var en domstol, det var liksom centrum i bygden, kan man säga. Och synagogföreståndaren kommer till Jesus här. Så han är på väg dit, men då händer det någonting. Plötsligt kom en kvinna som hade haft blödningar i 12 år. Hon närmade sig Jesus bakifrån och rörde vid hörntofsen på hans mantel. För hon tänkte, om jag så bara får röra vid hans mantel blir jag frisk. Så att Jesus ser ingenting här. Han ser inte vad som händer, utan han går ju liksom, tänk dig själv, Jesus och alla människor trycker på där i den här folkhopen, och det är väldigt ofta, det är de här folkhoparna hela tiden som är med honom. Så han liksom har inte en förmåga att skilja mellan att det är vem som puttar på honom, så att säga. Men han går där, men då kände han någonting. Men tänk först vad hon säger, det är väl häftigt detta, va? Hon närmade sig Jesus bakifrån och rörde vid hörntofsen på hans mantel. Han var ju jude, Jesus. Han är fortfarande jude där han sitter på tronen och regerar. Och han hade då sin bönemantel. Ni har ju sett de här bönemantlarna med ofta en vit mantel med svarta eller blå linjer över, och så är det tofsar. Och det står ju om i gamla testamentet att man ska ha de här tofsarna. Och hon säger bara, jag får röra vid en tofs. Jag brukar tänka det ibland, ibland får man be för någon och Herren gör ett under. Det kan vi få uppleva som troende. Men vad beror det på då? Jo, han rörde vid en tofs. Vi är liksom som tofsar på manteln, men vi kan ändå förmedla helande. Hon tänkte, om jag bara får röra vid hans mantel, blir jag frisk. Titta här vilken förväntan hon hade. Vilken tro hon hade, den här kvinnan. Jesus vände sig om och såg på henne. Han sa, var lugn min dotter, din tro har frälst dig. Och frälst här, just det ordet sotso på grekiska, det betyder egentligen räddat dig. Det betyder både helande och frälsning på en gång. Och från den stunden var kvinnan frisk. Så det här är liksom, jag ser framför mig ungefär som en film där man ser liksom, man kan se riktigt framför sina ögon hur de här helande undren sker. Och mitt i detta, när han är på väg till synagogföreståndarens hem, så sker den här underbara saken. När kvinnan hade lagt alla sina pengar, allt hon hade hon lagt på läkare som inte kunde hjälpa henne. Men så kom hon till Herren, vår läkare. Så kom hon till Jesus som är Herren, vår läkare. Och vad gör Jesus för någonting? Jo, han gör henne frisk. Och egentligen gör han det inte ens aktivt, så att säga. Det är inte så att han liksom faktiskt liksom hittar på något alldeles speciellt, utan det är bara det att hennes tro har räddat henne, sägs det. Hennes tro har räddat henne. Jag tror att det är väldigt misstag det här, att vi säger att vi gör på något sätt tro till någonting som inte är fint eller så. Att man betonar tro, att det inte är fint att betona tro. Jo, men det är fint att betona tro. Det är faktiskt så att Herren älskar inte otro. När Jesus ska beskriva vad synd är för någonting, då säger han så här, synd, kolon, de tror inte på mig. Det är Johannes evangeliet. Så att tro är jätteviktigt, men tro, Gud har också gett oss en metod för att få tro, ett sätt för att få tro. Och det är att vi hör Guds ord. Det är faktiskt precis därför som jag vill undervisa dig också. För jag har själv varit med om detta, att ha en obotlig sjukdom, laktosintolerans för många år sedan. Och det fanns liksom ingen lösning på detta, utan jag fick ett intyg från doktorn att jag skulle ha skattereduktion för laktosfri kost och så vidare. Kanske du har hört mig berätta det här förut, men det gör detsamma. I alla fall så fanns det ju ingen lösning, utan det var bara att jag skulle avstå från alla laktosprodukter, precis som man gör nu. Finns det ju mycket mer laktosprodukter, det fanns det inte på den tiden. Det här var ju många, många år sedan. Det här var ju 1980 kanske 4 eller någonting sånt där. Väldigt många år sedan i alla fall. Det som händer
är detta att det som jag upplevde var detta att jag fick inte bukt med det här, och jag fick förbön av en massa olika personer och de bad för mig. Jag kanske fick den här fina frisyren bara för att hålla händerna på mig så mycket. Nej, skämt åsido, de bad för mig, men vi fick inget genombrott. Så fick jag hjälp och själavård, men jag fick framförallt Guds ord. Och jag lyssnade på sån här undervisning, och det är därför jag vill ge som gåva vad jag har fått som gåva. Jag lyssnade på sån här undervisning timma efter timma efter timma efter timma efter timma. Jag vet inte hur många timmar. Kanske jag höll på, kanske det skulle vara en hel arbetsvecka och bara lyssna och lyssna och lyssna på sån här undervisning. Det tog mig 3 månader av att verkligen få in Guds ord i mitt hjärta. Och efter de här 3 månaderna så blev jag faktiskt mirakulöst frisk. Fullständigt helad. Jag tror jag kan återkomma till detta också. Men jag vill bara betona detta. Tro behövs för att få Guds välsignelse. Och man kan säga att den här trons arm, den växer när vi hör Guds ord. Så när du får höra Guds ord, då växer trons arm så du kan ta emot mer från Gud. Och den här kvinnan, hon sa ju detta. Hon hade tro för detta helt enkelt. Hon sa, om jag bara får röra vid hans mantel så blir jag frisk. Och Jesus sa, var lugn min dotter, din tro har frälst dig. Vi ska inte trycka undan det här med tro, utan vi ska tala om att det är tro som behövs, men också att man kan få tro. För Gud är god, han kräver aldrig någonting av oss som vi inte kan. Vi kan växa i tro genom att få in Guds ord i våra hjärtan. Jag säger inte att det är lätt, jag säger inte att det alltid går snabbt, för det gör det inte. Men tro fungerar. Vad hände sen då? Jo, alltså det är så tätt mellan undrarna här så det är helt otroligt. Så nu i 9:23 står det. När Jesus kom fram till synagogföreståndarens hus och såg flöjtblåsarna, de upprörda folkskaran. Flöjtblåsarna var ju där för att just det var ju en del av sorgeritualerna man hade, de med flöjtblåsarna. Och den upprörda folkskaran. Nu är det tragiskt. Nu har hon dött här, den här flickan. Det är klart att det är tragiskt. Min dotter har just dött, hade ju pappan sagt här, va? Men kom och lägg din hand på henne så får hon liv igen. Och vad händer då? Jesus säger, gå härifrån. Flickan är inte död, hon sover. Då hånskrattade de åt honom. Det finns alltid ett hånskratt mot tro. Det finns alltid ett hånskratt också mot en enkel bibelundervisning om helande. Men det har ingen betydelse. För att Guds ord är sant i alla fall. Men när folket hade skickats ut. Gick han in. Tog flickans hand. Hon reste sig. Och var frisk. Och var hel. Jesus gör under. Och vi går vidare. Det är fantastiskt kul detta tycker jag. Bara få dela detta. 29. Och det är ju precis strax efter, va? När Jesus gick vidare därifrån följde 2 blinda efter honom och ropade, förbarma dig över oss Davids son, förbarma dig över oss. Och de var verkligen desperata. Det är klart att vara blind då, det betyder att man hade ju inte tillgång till några som helst resurser. Allt var jätteknepigt, va. Dessutom kanske de säger förbarma dig över oss Davids son. Och det finns de bibelforskare som menar att det var en förväntan man hade till och med faktiskt på Salomo. Salomo var ju Davids son. Man hade en förväntan på att det fanns en koppling till Davids son. Som fanns liksom i den judiska miljön. Så det finns en svensk forskare som har skrivit om det här en gång i tiden. I alla fall, förbarma dig över oss Davids son. Man förväntade sig att Davids son skulle kunna göra under. Davids son var ju faktiskt Messias. David fick ju ett löfte att det skulle sitta en ättling till honom på hans tron för evigt. Och det är just Messias. Och när han kommit hem, när han hade kommit hem gick de fram till honom. Jesus frågade, tror ni att jag kan göra detta? De svarade, ja, herre. Då rörde han vid deras ögon sade, så som ni tror ska det ske för er. Och deras ögon öppnades. Sen är det märkligt, för att så här är det hela tiden med Jesus. Jesus sa strängt till dem, se till att ingen får veta det. Men det får de ju ändå veta. Förstås, det sprids ju i alla fall. 32 versen fortsätter det här miraklet. Det är fantastiskt. En stum. Medan de var på väg ut kom folk till honom med en man som var besatt och stum. När den onda anden var utdriven
talade den stumme. Det här mannen var besatt och han var stum på grund av detta. Och Jesus drev ut den här onda anden och då började den stumme tala. Och folket häpnade och sa, aldrig har man sett något sånt i Israel. Sen var fariserna sura då. De sa att det här sker med de onda andarnas foster. Det hade de ju inte rätt i, men det visade det motstånd som Jesus hade hela tiden. Vi kan se också i 9:35, för att vi har ju vissa sådana här sammanfattningar som finns i både Matteus och Markus och Lukas. Och här står det då hur Jesus faktiskt gjorde. Det här är en sammanfattning kan man säga av hans tjänst so far. Matteus 9:35. Jesus gick omkring i alla städerna och byarna. Han undervisade i deras synagogor. Så det var det första Jesus gjorde. Han undervisade. Undervisning är viktigt. Varför är det viktigt? Jo, för tron kommer av undervisning. Tron kommer att vi hör undervisning. Och för det andra, förkunnade evangeliet om riket. Det var det andra. Så undervisning, förkunnade evangeliet om riket. Och han botade alla slags sjukdomar och krämpor. Så Jesus botade alla slags sjukdomar och krämpor. Och varför gjorde han det? Jo, det står i nästa vers. När han såg folkskarorna förbarmade han sig över dem. För de var härjade och hjälplösa som får utan herde. Han sa till sina lärjungar, skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han skickar ut arbetare till sin skörd. Och vad gör han sen då? Jo, ni vet att den här kapitelindelning fanns ju inte, den kom ju inte förrän tror jag på 1200-talet. Och så kommer världsindelningen betydligt senare. Så att man ska tänka bort de här indelningarna. Då står det i Matteus 10:1. Jesus kallade till sig sina 12 lärjungar och gav dem makt att driva ut onda andar och att bota alla slags sjukdomar och krämpor. För nu ser ju Jesus det när han är med folket hela tiden. Så ser han ju, oj, oj, oj. Här finns ju inte några herdar. Här finns ju ingen som tar hand om folket. Han får själv bota alla. Och folk är liksom, han hinner inte med, han klarar inte av det. Vad gör han då? Jo, men han behöver fler arbetare. Vad ska de här arbetarna göra då? Vad är deras befattningsbeskrivning? Jo, de ska driva ut orena andar. Och de ska bota alla slags sjukdomar och krämpor. Det var det de skulle göra. Det var deras kallelse. Så står det lite senare i samma kapitel här. I den sjunde versen. Eller sjätte kan vi ta. Gå istället till de förlorade fåren av Israels hus. Där ni går fram ska ni predika. Det är det första de ska göra. Himmelriket är nära. Det betyder att himmelriket har kommit inom räckhåll. Och det är så för dig också som lyssnar på det här. Himmelriket har kommit inom räckhåll. Och sen fortsätter han, som en konsekvens av att himmelriket är nära, bota sjuka, uppväck döda, gör spetälska rena, driv ut onda andar. Det ni har fått som gåva ska ni ge som gåva. Så att här ser du helande tjänsten som Jesus börjar, den fortsätter genom apostlarna. Och vi kan se det sen i Lukas 10 faktiskt, det är intressant att det är precis 10 kapitlet. Där står det just hur det också vidgas utanför den här kretsen. Utanför bara apostlarna. Och vad ska man göra sen då? De ska gå ut och de ska göra det här. De ska ut och predika evangelium. Och vad är konsekvensen nu då av det här? Vi kan läsa kapitel 11. Och 2 och 3, för att Johannes döparen, han är nu i fängelse, att han är i kris. Han undrar, han sände bud med sina lärjungar och frågade honom, är du den som skulle komma eller ska vi vänta på någon annan? Vad är tecknen? Vad är tecknen då på att Jesus är den som skulle komma, att Jesus är Messias? Ja, här är det tydligt. Jesus svarade dem, gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser. Blinda ser. Det här är tecknen. Blinda ser, lama går, spetälska blir rena, döva hör, döva uppstår och fattiga får höra glädjens budskap.
Det här var tecknen på Guds rike. Det är klart att om vi vill ha en kristendom utan de här tecknen, hur ska då Guds rike kunna växa? Det är klart att vi ska ta vara på alla de gåvor som Herren har, och den här helande tjänsten, den är verkligen från Gud, va? Blinda ser, lama går, smeten ska bli rena, döva hör, döda uppstår, fattiga får höra glädjens budskap. Jag tror personligen detta gäller för varje tid. Det här gäller också idag, för Jesus Kristus är densamme igår, idag, så och i evighet. Och i 11:28 så står det faktiskt också just, hur ska vi göra när vi är sjuka? Kom till mig alla ni som arbetar och tyngda av bördor, så ska jag ge er vila. När du är tyngd, är det någonting, vad är det som tynger människor allra mest? Väldigt mycket. Väldigt mycket hälsoproblem, väldigt mycket sjukdom. Det andra, finns andra problem också, men de här sakerna tynger verkligen människor. Kom till mig, säger Jesus, ni alla som är tyngda av bördor, trötta och tyngda av bördor, så ska jag ge er ro. Det fortsätter med helande. Vi är i Matteus 12. Jag kommer gå igenom alla de här bibelställena. För mig är det här faktiskt väldigt uppbyggligt. Jag kan säga att jag har haft en hälsoutmaning nu här. Jag står själv i tro för helande. Och därför så har jag varit tvungen att gå tillbaka nu till undervisningen i Guds ord. En gång i tiden så räddade den mig. Den har räddat mig många gånger på vägen. Och nu behöver den rädda mig igen. Och det är därför som jag själv går in i detta. Jag pratar inte bara till dig. Jag predikar för mig själv. Och det är underbart att få dela med sig av Guds ord. För Guds ord är sant hur vi än har det. 12:10 så står det så här. Vi kan ta 9 då. Sedan gick han vidare och kom in i deras synagoga. Där fanns en man som hade en förtvinad hand. En förtvinad hand som var liksom totalt förtvinad. De frågade Jesus, är det tillåtet att bota på sabbaten? Ärligt talat, dum fråga. Är det tillåtet att bota? Det är klart att Gud alltid vill bota alla, vilket läge vi än är. Då så svarar Jesus på det här, och vi ska läsa vidare lite grann. De ville få något att anklaga honom för. Han svarade dem, om någon av er har ett får som faller ner i en grop på sabbaten, tar han då inte tag i det och drar upp det. Mycket mer värde är inte människa än ett får. Alltså är det tillåtet att göra gott på sabbaten. Sedan säger han till mannen, räck fram din hand. Han räckte fram den. Och den var nu återställd och lika frisk som den andra. Vad fariseerna ville göra som tack för detta, det var att döda Jesus. Men det här var ju, bara visar ju återigen hans vilja. Att även faktiskt trotsa de bud som fanns i samtiden där. Att man inte fick göra si och så på sabbaten. Nu är det faktiskt så här att det var faktiskt tillåtet enligt lagen att just rädda ett djur som hade fallit i en brunn på sabbaten. Och Jesus tar nu som den judiske teologen också är, så använder han nu den här regeln och säger okej, om man nu får rädda ett djur som har fallit i en brunn, ja men då får man väl också hela på sabbaten. Så det gjorde Jesus där. Och 12:15 så kommer en sån här sammanfattning igen. Många följde honom. Och han botade dem alla. Varför står det alla? Jo, jag tror det står alla för att vi skulle få tro. För att vi skulle få förtroende för vad han vill göra. Hur han vill göra. Att vi skulle kunna vara trygga i detta. Att han verkligen vill bota oss. Och han fortsätter bota 12:22. Sen förde man en man fram, en besatt till Jesus, en som var blind och stum. Han botade honom så att den stumme talade och såg. Allt folket var utom sig av förundran och sa, kanske är han Davids son. Det var än en gång det här, just det, kopplingen till Davids son som är spännande. Vi har också faktiskt ett läge där man inte, där han inte kunde bota. Det är ganska intressant. Vi kan ta 13:50 ska det vara, vi ska se här. 13:50, jag vet inte vad du tycker, men jag själv blir uppbyggd av att läsa Guds ord. Nej, det var inte 50.
1980. Vi ska se här. Ja, det är lite senare. Och jo, det står så här i 1358. Han gjorde inte många kraftgärningar där eftersom de inte trodde på honom. Han var ju i sin hemstad, Nasaret, och när han kom till sin hemstad, ja men då kom ju allt det där, ja vi känner ju honom, han kan väl inte vara någonting. Det är ju lite jantelagen fanns tydligen där också. Men Jesus, han kunde visst, han kunde göra några kraftgärningar i alla fall. Men det fanns en otrosmur mot honom. Det fanns en otro, en bristande förväntan på honom. Och därför så kunde han inte göra många kraftgärningar. Om de hade trott på honom, om de inte hade haft den här liksom förutfattade meningen om honom, då hade han kunnat bota alla naturligtvis i Nasaret. Han hade förmåga, men otron blockerade hans möjlighet att hela. Och jag tror faktiskt det är så. Vi kan ta vårt land. Alltså, jag har ju vänner som är evangelister och reser som världsevangelister. Och de reser till Indien och Pakistan och Afrika och så vidare. Och de har fantastiska vittnesbörd om helande. Det sker hur mycket som helst hela tiden. Vad som helst kan hända. Jag kommer ihåg när jag nyss hade börjat komma in i trosundervisning och så här. Och då var det en vän jag hade som spelade ett band med Teal Osborne från Indien. Och jag glömmer aldrig den stunden. För att vad som hände då i det mötet, så var det en liten kille som kom fram till Teal Osborne. Han hade inga ögon, han hade bara hud för där ögonen skulle sitta. Han kommer fram till Teal Osborne där i det här mötet. Och vad är det som händer då när han liksom får höra om Jesus och så. Och när han blir betjänad med helande. Jo, medan de stod där så fick killen ögon. Han fick ögon. Allt är möjligt för den som tror. Allt kan ske. Gud kan göra precis vad som helst. Men i Nasaret kunde han inte det på grund av deras massiva otro. Och jag tror vi behöver mycket mer undervisning om helande. Vi behöver förnyas till våra sinnen, höra Guds ord om helande hela tiden. Och när vi hör Guds ord om helande, då kan vi växa i tro. Och då händer det någonting faktiskt. Tron kommer av predikan. Tro kommer av hörandet. Vi fortsätter här med Matteus 14. Och 14, och vi är snart klara, för det stora fokuset på de här på helande i Matteus evangeliet, det ligger just i de här kapitlen som vi har läst hittills. Men väldigt mycket, eller hur? Väldigt många. I Matteus 14:35 så står det så här. Matteus 14:34 läser vi. När de hade kommit över sjön lade de till i trakten av Genesaret. Männen på platsen kände igen honom och sände ut bud i hela området. Och man förde till honom alla som var sjuka. Man förde till honom alla som var sjuka. Och bad honom att de bara skulle få röra vid hörntofsen på hans mantel. Nu kommer hörntofsen tillbaka. Det är liksom ett verktyg för helande. Och de har den här tron, bara man rör vid Jesus. Bara man rör till och med vid hans kläder. Så blir man helad. Och alla som rörde vid honom blev botade. Halleluja. Det är fantastiskt att läsa detta. Vi fortsätter i 15:28. Och här är det är lite spännande med den här texten. För att Jesus var ju sänd bara till Israel, som du vet. Men här går han faktiskt över gränsen. Vi kan läsa 15:21. Jesus lämnade platsen och tog sig undan till området runt Tyros och Sidon. Då kom en kananeisk kvinna från den trakten och ropade: Herre, Davids son, förbarma dig över mig. Min dotter är svårt besatt. Men han svarade henne inte med ett ord. Och det kan ju tänkas att det var detta. Just att, nej men, jag är inte kallad, jag bara kallad till Israel. Och det var ju så. Men då gick hans lärjungar fram och bad honom skicka iväg honom. Hon går ju bakom oss och ropar hela tiden. De var ju ofta lite i köttet, de här lärjungarna. Han svarade:
Jag har inte sänt till andra än de förlorade fåren av Israels hus. Och det var liksom hans problem då, att han ville vara lydig sin kallelse. Det ska man vara. Men hon föll ner för honom och sa: Herre, hjälp mig. Och då säger han något ganska märkligt. Han svarade: det är inte rätt att ta brödet från barnen och kasta det åt hundarna. Tanken är ju det att brödet, det han hade då i sig, den gåva han hade att bota sjuka, den var inte för hedningarna faktiskt, utan den var för andra. Men hon sa: jo, herre, för också hundarna äter smulorna som faller från deras herrars bord. Då svarade Jesus henne: kvinna, din tro är stor. Det ska ske för dig som du vill. Och från den stunden var hennes dotter botad. Vad Jesus gör här, det är att han går utöver sin, kan man säga, sina gränser egentligen. Jag tycker det här är så vackert, va? Jesus går över sina gränser. Han gör faktiskt någonting som han egentligen inte skulle göra. Varför gör han det då? Jo, för att Jesus är barmhärtig. Och sen står det också i den 29:e versen. Mycket folk kom till honom. De hade med sig lama, blinda, halta, stumma och många andra som de lade ner vid hans fötter. Och han botade dem. Hela tiden gör han samma sak. Han botar dem. Om ni hörde något litet ljud här, så är det för att jag är hemma och min lilla vovve vill vara med och lyssna på ordet också här. Så att det kan vara lite sånt, men välkommen hem till mig. Så att, vad var det här nu? Jo, Jesus säger att det är inte rätt att ta brödet från barnen. Det är inte rätt att ta brödet från dem jag är kallad till och kasta det åt hundarna. Men då säger hon: ja, men herre, för också hundarna äter smulor som faller från deras herrars bord. Jag brukar skoja om detta när jag skär bröd här hemma. Så ser jag alltid till att det ramlar ner lite grann på golvet. Jag tänker, ja, men det är ju bibliskt att hunden också får lite smulor. Hon kommer alltid, så fort jag tar brödet och kniven, så kommer hon alltid, så ska hon ha bröd. Men Jesus sa till henne här: kvinna, din tro är stor. Det ska ske för dig som du vill. Och från den stunden var hennes dotter botad. Alltså just den tro hon hade, den uthållighet, hon bara gav sig inte, va. Halleluja. Jag tror vi ska göra så också när det gäller helande. Studera. Lyssna på undervisning. Och ta till dig så mycket som möjligt. Och när du gör det så ska du se att Herren är trofast. Det är min erfarenhet. Jag vet, och vi kommer tillbaka till det. Det finns komplikationer med det här med helande. Jag vet det, men jag vet ändå att Gud har botat mig så många gånger, och jag har sett Guds mirakelkraft. Jag har också sett hur viktigt det är att jag växer i tro. Nu ska vi ta det sista faktiskt, det sista bibelstället tror jag här. Och det är, jag ska se här, vi har en annan grej också här. Vi har den här fallande sjuka pojken i det 17:e kapitlet. Och det är en ganska intressant text också. I den 14:e versen i 17:e kapitlet. När de sen kom tillbaka till folket gick en man fram till Jesus och föll på knä för honom. Och sa: herre, förbarma dig över min son. Han är månadssjuk och svårt plågad. Ofta faller han i elden och ofta i vattnet. Jag tog honom till dina lärjungar, men de kunde inte bota honom. Vad säger Jesus då? Säger, ja, men det var ju dumt då. När han säger: detta fördärvade släkte som inte vill tro. Hur länge ska jag vara hos er? Hur länge ska jag stå ut med er? Hämta hit honom till mig. Jesus tycker inte det är vackert med otro. Jesus tyckte inte det var vackert att lärjungarna inte kunde bota honom. Jesus, han vill att vi ska lita på honom. Han vill att vi ska lita på hans ord. Och så kom killen. Jesus talade strängt till den onda anden. Och den for ut ur honom. Och från den stunden var pojken botad. Och varför kunde vi då inte driva ut den här, frågan lärjungarna? Han svarade: därför att ni har så lite tro. Jag säger er sanningen. Om ni har tro så bara som ett senapskorn, alltså Guds tro, det är som det är Guds ord för en sak. Ska ni säga till det här berget: flytta det dit bort, och det kommer att flytta sig. Ingenting kommer att vara omöjligt för er. Det är Jesu bekännelse om det här.
Vi ska ta den sista texten nu. Det är 2034. Och i 2034 så står det så här. Det kommer två blinda till honom och ropar till honom, förbarma dig och så vidare. Återigen kommer detta. Så i samma evangelium. Det händer gång på gång sådana här grejer. Vad vill ni jag ska göra för er, frågade Jesus i den 32 versen. De svarade, Herre, öppna våra ögon. Då förbarmade sig Jesus. Det där är så vackert, va? Det är hans hjärta. Vi såg det 9:35 också. Där står det liksom att Jesus ömkade sig, han förbarmade sig. Det är som att min bild är liksom att det rör om fullständigt in i honom, va? När han ser sjuka människor, så tror jag det är för dig också. När han ser dig, när han ser din sjukdom, när han ser ditt elände, ja, men då går hans barmhärtighet ut till dig. Och jag tror hans barmhärtighet är just också att du får studera Guds ord och växa i tro på Guds ord. Och de hade ropat och ropat och ropat. Då förbarmade sig Jesus, rörde vid deras ögon. Genast kunde de se. Och de följde honom.